and the reality is that we're not doing it. so, um, you know, the measure here is, is really uh, sounding the alarm bell. i find myself getting more and more militant because i do not understand how adults who are in position of responsibility can be avoiding responsibility for taking away those things that are killing people on a daily basis. and, and the reality is that um, the climate crisis and the health crisis, are one and the same. Ja, kära vänner. Ja, det är prövningarnas tid. Allting går igen i tidens grums Historien är gammal. Vasastormaktstiden. Mm. de fick pli på Karl XII, då blev det frihetstiden. Det innebar ju då. Mm. Tänk det här svenska omskrivningen, motsägelsefullheten. Ska man säga någonting här, måste man linda in det och tycka, eller väcka folks känsla för att följa liksom ledtrådar. Det är som smaug. Liksom. Drakar är extremt giriga och älskar ordlekar. Mm. Men ordlekar går ju att använda som kommunikation. Därför måste vi hantera språket. <laughs> ja, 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 är de som implementerade frihetstiden. Så alltså kan det ju vara, ja. Astrea? Aha. Astrea. Mm. Astra. Ja, inte Zeneca. Rättvisa. Mm. Rättvisa. Sverige. Om man har gjort så. Det är ju konstigt. Mm. Ronneby nu. Det är långt söderut. Ja, det sträcker sig i nordsydlig riktning förvisso, landet, så är det ju. Och man får väl ta kanske, sikte på Polstjärnan, ja. ja. Den svenska skolan går inte så bra. Ja. Så är det ju. Folkbildningen går bra även om ibland kanske det kommer signaler om att omvärlden <går> förändrar kravbilden på något fräckt. sätt. är alltså, för jävligt det där alltså. Mm. Konstigt hur allt kan hänga ihop. Det gäller ju att se det också. Tack och lov så... Ja. Till <går> och med Google rättar in sig lite. va? Jag tror det. Bestämt. Det är den sjätte december. 2023 det är piglördag. Kära vänner det är Och på piglördag så har vi alltid ett onsdagsmys. Helheten liksom. Ja, det där är lite festligt faktiskt. Det måste man säga. Ja. Uh -huh. I Sverige nöjde sig aldrig kungligheterna med att vara tvetungade. De var tvungna att vara tretungade för säkerhets skull alltså. Mm. Man kan säga så alltså, man vill vara lite fräck så där alltså. Uh -huh. Så är det ju. Mm. Fantastiskt det här måste jag säga. Idag så ska jag prata monetärmekanik. Vi har fått läxa helt enkelt, eller snarare bakläxa. Det gick sådär. På <laughs> opinionsbildningsklimattestet. Mm, det får man nog säga. Det gick inte sådär jättebra. Nej, Det gjorde inte det. Men, men, då får vi ju ligga i lite mer. Vad som däremot är mer oroväckande är det är att de andra inte tänker, de tänker på något vis inte går lika djupt alltså. alltså. I rättvisans namn ska jag att jag kan hålla med om att det finns en poäng med att har man ställt till skiten alltså, va, då får man väl följa upp den så långt tillbaka som krävs. För att omvärlden åtminstone ska kunna förstå vad som har förevarit och vad som har försatt dem i den situationen. Som de har hamnat i. Det kan, det kan man ju liksom köpa att det finns en viss logik i alla fall. Ja alltså, det där är jävla konstigt alltså. Mm. Mm. En, en fotbollsmatch är alltid fel alltså. Allting är ju riggat förvisso men ändå. Alltså. Ja, mm. svensk då på något vis där också. Ja, mm. och han ja, den där Tesla-pojken alltså. Mm. Lite techmiljardärvarning på honom nästan va? Kanske någon annan pool har så att säga verkat i saken eller kanske helt enkelt bara knyckt honom när han är färdigodlad. Så har ju de fått stå med ja, mat och rum liksom. Mm. Ja, det vet man ju inte. Man kan ju till och med tänka sig att man har haft så stor koll på dem, att de har fått sköta den detaljen, för det har ju de vissa färdigheter i att göra och, och sen då har man vidtalat och vederbörande för att få fram en bra slutprodukt, som nu till exempel den svenska fackföreningsrörelsen. Mm. Det kan ju vara så. Och som alltid så ska jag väl efter den här drapan, inledningsdrapan då, så ska jag säga ett jättetack Verkligen ett jättetack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Men ni får inte glömma bort att fortsätta att försöka utvecklas. För Tro mig, när första centralbanken bildades 1668, då hade man redan, liksom, ja, hade man klart för sig det här med att man kunde låna ut fler kreditivsedlar än vad man hade inlånade mynt i valvet då, så sätter det nominella värdet. Det ja, kanske man hade, och alltså. man tänkte nog inte göra någon andra miss. Alltså. Det, nej, det tror jag inte. Det där gick ju inte. Mm. Ja, institutionaliserad korruption ja. Det kan man väl säga är ett äh, anslag som heter duga ändå. För det måste man väl anse. Så. ja. Och som sagt, det största av tack för gåvor på Swish och Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och för att ni hakar på Telegramtjänsten. Mm. Det är ju så. Det som det här innebär någonstans när man ska reda ut det här så är det ju inte så enkelt som det har varit hittills i princip har varit att jag gör det här och, och drar fram med ny, nya ledare efter nya ledare. Efter nya, som inte har vidare och så vidare. Det är ju inte så liksom riktigt det kommer funka nu, utan nu jävla gäller det att sätta fart på det här. För man måste förstå en del saker i det här och då är monetärmekanisk fundamenta inte det. Man kan helt enkelt inte ha för stora brister i det för då hamnar man helt åt helvete i sin Ja, omvärldsuppfattning i verkligheten. Det går inte. Man kan tycka vad man vill om det, är, men så är det i alla fall. Mm. Och det, det är ju tråkigt. Men eh, den här Elon Musk då, han hänger ihop med ja, Dana White och, och Donald Trump och så där. Mm. Och det är ju konstigt. Mm. Det är ju konstigt. Jo, Rogan kan ha något om monetärmekanik. Är det någon som har pratat monetärmekanik på hans podd någon gång? Nej, det är det nog inte. Amerikanerna kommer ju lämna det där med att inflation... De, de stannar på den nivån. Inflation ju prishöjning punkt slut liksom. Inget jävla gyttrande i botten. Det får anstå så länge alltså. Det tar för lång tid alltså. Tyvärr har inte vi samma möjligheter i det här. alltså uh, Vi måste om inte annat förklara för vår egen befolkning varför vår historia ser ut som den gör. Enligt beskrivningen också. Mm. Eller inte bara enligt beskrivningen. Och Dana Whiteham backar fullkomligt klart upp Elon Musk mot censurglada sponsorer. Ja, det finns ett klipp där på Dana White. Det var liksom middelfinger, viftande där alltså. Mm. Inte mot mask men mot censurglada sponsorer. Det är klart. Ja. Mm. Men hur ska man få så jävla många människor som behöver stå där och lyssna? Och ju Rogan inget dåligt alternativ, det är helt säkert. Ja. Så är det ju. Men ju Rogan kan massor om en massa saker och, och ja, precis. Så är det ju. Och det är kanske en bra förutsättning faktiskt, att ha tillräcklig vidd på perspektivet. För att ha omgivande förhållanden klara för sig. Mm. Det är ju kanske bra att tänka på faktiskt. Och det är så konstigt med det här folkbildningsprojektet i den meningen att det börjar bli så oerhört jävla motsägelsefullt. Och då förväntar man sig ju kanske då att det ska bli, eller i vart fall jag har en tendens att göra det, att reaktionerna ska bli lite annorlunda än vad de faktiskt blir hela tiden. Det tycker jag är konstigt. Men, men det är klart att det är, det är mycket lättare att och möjligen veta vad någon tänker än att veta allt den inte tänker på. Det är ju det, det är så också. Så det är inte... Men ändå alltså. Ja. Och Vladimir Putin kommer inte dyka upp under COP28-mötet. Men, men däremot ska han besöka Förenade Arabemiratens ledare Mohammed bin Zayed al nayan för ett möte på Turman. man Han kommer Ja, häpnadsväckande nog även att besöka Saudiarabien för ett möte med kronprinsen Mohammed bin Salman för att diskutera oljeproduktion samt krigen i Ukraina och Gaza. Ja. Och ingen av de oljenationerna har anslutit sig till de 123 länder där den ryska presidenten är efterlyst. Ja, och oljeländerna de klarar av att handla med varandra och för sin självförsörjning kan ju vara så också. Ja, det är ju märkligt alltså. Mm. Det är märkligt, märkligt. Undrar du hur det där kan bli alltså? Mm. Och han riskerar inte att bli gripen här under de här besöken. Då, och ukrainska klimataktivister som besöker det här Mötet uttrycker stark vrede mot att Putin tillåts gästa landet under klimattoppmötet. Mm. Ja, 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 det är hyckleri, tycker de, att han behandlas som en kär gäst. Ja, det sker är det. Jag vet inte. Det lite på hur man tar utgångspunkt i sin betraktelse av ett förhållande. Tyvärr är det här någonting som lyser igen. Där lyser det igenom rätt så tydligt. Det här är störtlöjligt och dumt och så vidare. Men det gäller ju andra mer subtila saker också, faktiskt. Och så finns det liksom era... ja vad ska man säga, enklare men jämnare. Ja, man, man kan bara följa samma kurs på det så ser man att det blir något konstigt och, och vi har ju några sådana skribenter som vi tar hela tiden för att mäta temperaturen då så att säga. Eller ja, lite ja, hygrometer nästan, jag säga. eller barometer kanske. Mm. USA-lagar kan gälla i delar av Sverige, Therese Larsson idag då. Och, Larsson Hultin. och, och vi har väl eh, spelkat ja, upp hennes artiklar i Ja, en ganska så stor omfattning och därför är det kanske värt att tänka på. men Här då, när hon skriver så här, då måste man börja så här tycker jag då att regeringen har ju som bekant numera rätt att be om hjälp med olika delar av förvaltningen. Det kan vara en jätte, jättedel eller en väldigt, väldigt liten del. Alltså det står inte skrivet exakt hur mycket vad och så vidare. Ja, vad är det Sverige och USA har kommit överens om då gemensamt här? Eller kanske inte så gemensamt, men ändå. Försvarssamarbetsavtalet som undertecknades på tisdagen innebar att USA kommer få tillträde till 17 stycken svenska hamnar, eller svenska regementen och övningsområden. Däribland Kiruna, Boden, Halmstad, Ronneby och Visby. I praktiken innebär det att, och det säger ju inte så mycket, man kanske skulle ta de som var mera, ja, Ronneby dök ju den här Båten upp i då, Astrid eller Astra, mm. rättvisan där förstås. ja, Men det kanske man kan tänka att Kir, Kiruna Boden är långt norrut också. Ja, det är det ju faktiskt. Mm. Och Visby är långt österut. Ja. I praktiken innebär det att amerikanerna kommer att kunna stationera försvarsmaterial och ha militärer på plats i Sverige redan under fredstid. Syftet är att USA lättare ska kunna försvara Norden och Baltikum och att logistikkedjan inte ska behöva börja på noll, alltså med att frakta allt som behövs hela vägen från USA om ett krig skulle bryta ut. Det är ett bilateralt avtal som inte är kopplat till det svenska NATO-medlemskapet, passande nog alltså. Även om det självklart är det faktum att vi kommer att gå med alliansen som gjort att det har tagits fram. Ja, men då kan man ju säga att då är det ju hamn då med det här med proposition 74 med förvaltningsassistans då. Norge har ett liknande avtal, men där handlar det om fyra baser som amerikanerna har tillgång till. Även Finland och Danmark håller på att förhandla fram samarbetsavtal med USA. Det verkar dra ihop sig. Voine, oj, inne. Oj, mm. Blir det en massa amerikanska soldater i Sverige då? Nej, det tror jag inte Therese. Att det, det är så många som eh, 17 baser som omfattas beror på att Sverige är ett stort land och att man vill skaffa sig Handlingsfrihet, ni ser vilken begreppsanvändning som har utvecklats här plötsligt. När jag häromveckan talade med en svensk expert inför avtalet antog han att det i praktiken kommer att bli två tre platser där materiel förvaras och att den personal som främst kommer att vara stationerad i Sverige är olika stabsfunktioner, inte stora mängder av amerikanska soldater med andra ord. Det som däremot är intressant och som han också påpekar är att på den del av basen där de amerikanska, den amerikanska materielen och vapnen förvaras, den kommer det råda amerikansk eller det kommer att råda amerikansk jurisdiktion där. Så gör de överallt i världen nämligen då. Det innebär alltså att små hörn av Sverige där amerikanska lagar trumfar svenska i norska medier har man kunnat läsa att USA till och med har auktoritet över norska medborgare inom de områden där på baserna där USA har exklusiv access. Kan det här avtalet då ersätta ett Natomedlemskap? Återigen är svaret nej. Samarbetsavtalet är just ett avtal om samarbete och inte en garanti om, fast det ska vara för, att USA kommer att försvara Sverige om vi skulle bli anfallna. Det ersätter inte alltså NATOs artikel 5. Det ska främst ses som ett komplement till medlemskapet och något som underlättar försvaret av regionen. Avtalet är nu undertecknat, men det innebär inte att det är redan trätt i kraft. Men vi kan ju alltid påkalla en krigsdelegation som sköter där helt enkelt, om det skulle brådska liksom. Mm. Vi har ju övat på det nu, tack och lov alltså. Mm. Mm. Redan 17 övade vi det första gången tror jag. <laughs> Först ska det klubbas i den svenska riksdagen och i den amerikanska kongressen. Försvarsminister Paul Jonsson sa till Sveriges Radio i samband med signeringen i Washington att han hoppades att det skulle börja gälla inom ett år. Ja... Det är ändå värt att understryka att det är en historisk överenskommelse och, och, som definitivt bryter mot den svenska alliansfriheten och att en utländsk makt aldrig har haft tillträde till svenskt territorium på det här sättet tidigare. Konstigt alltså. Har svensk makt haft tillträde till andras territorium genom ombud kanske? Mhm. Mm mm -hmm. Så kanske. Ja. Ja, man vet ju inte riktigt alltså. Det är ju fantastiskt konstigt, måste jag säga. Mm. Ja, vad mån det blir av det här då? Vad blir bliva? Ska vi gissa på att det blir, <laughs> när den här delegationen träder fram i dagens ljus då, i den mån den inte är redan igång då, för att <laughs> minska möjligheterna till interferenser då? Så i alla fall så kan vi säga så här att öppet kommer det nog bli ungefär när det spårar ur öppet i USA med, ja möjligen här underlivsporslins, redan med här underlivsporslins, ja vad ska man säga? Ekonomiska förehavanden? Ja, kanske det kanske, eller rena missfälligheter gentemot den amerikanska befolkningen eller hur man vet. Kanske inte riktigt så där. Det är inte så tydligt alls längre. Nej, ja, det är konstigt. Då blir det väl tomt och sen blir det väl, hur det nu blir drömscenariet, det är ju bara in med Michael där då. då. Men det vet vi ju inte heller. Då. Och det måste man hålla men, men ja Upptrappningen, där kriget. Jag vet inte. Mm... Ja, det beror ju på liksom, man, man måste, och det kommer man ju mäta av under tiden. Ungefär som man mätte det här med de här felsaldona på kontorna. som dök upp en par triljoner här och där och så vidare. Men resonemangen kring det ska vi återkomma till i det här. Men Det blev inget bra utfall i alla fall, det är jag helt säker på. Mm. Så för den här. Den. Mm. Men det ska naturligtvis mätas av och taktas mot det rådande klimatet i alla koordinerade länder. då. Mm. Så är det ju faktiskt. Mm. Ja, ja, man blir aldrig profet på egen gata kan man ju säga också. Ja. Man, ja som sagt, det är lite olika det där. Och, och, det blir lite olika tolkningar naturligtvis. och Uh, ja. Det här att försöka göra det här till en fråga om länder. Ja, men det blir helt galet liksom. På det viset. Alltså, du, ja, men då finns inte den djupa staten alltså. För då kan det inte vara en fråga om länder. Länder är kulisser i den meningen ända sedan Ja, vi kan väl säga i princip då. Sen. Gustav Vasas dagar kan man väl säga. Det är väl ungefär så illa det är. Eller man kan ju vara lite taskig och säga då. Det var väl aldrig fråga om länder på Bj uh, Johnsons tid alltså. Mm. Bo Jonsson Gripligt liksom. Rip. Ja, ja. Jag undrar vad den där Gripen är för någonting. En blandning av ett lejon och ja, någonting annat. Alltså. Konstigt. vad det girighet kanske det var? Jag vet inte. Märkligt alltså. Um. Ja, jag vet inte. Och, och, och de rent... Ska vi säga? Statsvetenskapliga analyserna. Är det. Tänk att de hela statsvetenskapen bommade den djupa staten. Blir det lite litet på det kanske? Ja, det skulle man kunna tänka sig. Mm. Men tänk dig, det står en bok här uppe då. ja. Vad fan det nu är. ja ideologi och strategi. Eh, ja, svenska, svensk politik under 100 år. Jag hade en som har det 130 år liksom. Ja. Och de här spelteorierna alltså. Då höll man ju på att baxna när man läste det där om mitten talet Det var ju förfärande helt enkelt. Ja. Ja, då var det var nästan lika dumt som nationalekonomi. Ja. Det här med gänget, gäng eller gängen i gänget. liksom. Det fanns nog redan då faktiskt. Ja. Det här var vi till och med vid tiden att ja, Kina går bort kontrollen över telekominfrastrukturen till Ericsson. Ja. Ja, då kan man ju undra om djupa staten fanns då eller inte. Kanske fanns ännu tidigare, vem vet? Alltså. Kanske ända bak till Ja, till Vasa, vem vet? Alltså. Mm. Ja, definitivt eh, något hundra, eller hundra år till, senare så var det i alla fall i fullt svang. med fråga hur stort det var tidigt, som sagt då. Mm. Ja, det där är speciellt alltså. Och mycket av det här bygger ju på att vi, vi ska liksom tänka till och vi ska liksom reflektera, använda de perspektiv vi har i förhållande till andra för att berika vår de omvärld. Det är liksom det som är poängen. Och, ja, det här med samhälle egentligen, det är väl någonting som gäller Åtminstone fler än färre, då kan man kanske möjligen säga. Men, men det borde gälla alla som målsättning betraktat. Så borde det ju vara. Ja, och, och vad händer då egentligen? Eftersom vi åldras och så här. Ska man verka för samhället så är väl så att säga demografin är rätt så om inte så helt avgörande fråga så finns det inga människor så finns det ju inga människor och då blir det ju svårt med samhället kan man tänka. Så där, men... Eller? Då är det tokigt tänkt där? Nej, jag tror inte det. Jag tror det är så faktiskt. Ja, och Svenska Dagbladet har därför... Nu är det mycket mätning här hur folk reagerar. Då. Hur skulle du skaffa barn om Kristus som bad dig då? Vladimir Putin och Kim Jong-Un har uppmanat sina befolkningar att skaffa fler barn eh, i Sverige. Det står ingenting, det står ingenting om beordrat, alltså, det är frivilligt, men de kanske förklarar att det kanske finns en nytta för det nordkoreanska och det ryska samhället att det faktiskt föds barn överhuvudtaget. Det vet man ju inte. Som sagt, de har uppmanat att sina befolkningar att skaffa fler barn. I Sverige har födslarna blivit färre, men någon liknande uppmaning är inte aktuell här. Skulle du skaffa barn bara för att Kristersson går ut och säger att du ska? Det säger Gunnar Andersson, professor i just demografi. Mm. Är det på något vis så att ryska medborgare och nordkoreanska medborgare, att de känner sig beordrad nu och skaffa barn eller? Vad är det här för konstig artikel? Är det en mätartikel? Jaha, ja det kan det vara. Ja. Jag tänkte inte på det eller? Ja. Mm. Men så att säga. Ja. ja, nu ska vi inte vara roliga här på ja, statsministerns bekostnad. Mm. Eh, Göran Greider han var och tittade när jag höll tal på Occupy-rörelsen i 10 år 2010 då på Sergels Och eh, han har smygit runt lite sådär i ytterkurva faktiskt. Och... Men nu jävlar tar han bladet från munnen som eh, ja, redaktör för Dala-Demokraten. Mm. Ja, det vet man inte vad man ska tycka om alltså. Ja. När Göran Greider blir ett inspel på det här viset i opinionsbildningen då har det hänt någonting. Ett öppet inspel. Alltså. Han säger så här. Om försvarsavtalet ratificeras och då kan amerikanska soldater och militär utrustning placeras i Sverige. Omvägen är alltså att göra krigsdelegationer, ett krigskabinett av något slag. Ja placeras i Sverige. Nu varnar Göran Greide för att det kan urholka den nationella självständigheten, Ma men, men får mothugg av en Patrik Kronqvist. Det är också en anpassning till realiteten, säger Kronqvist, politisk redaktör på Expressen. Ja, jag vet inte. Det kan man ju säga, M men inte på det sätt som Kronqvist kanske förefaller mena i det här, utan, men det vet vi ju inte vad han menar egentligen. Alltså, det kan ju vara så också. Det försvarstal som under onsdagen undertecknades av Sveriges försvarsminister Paul Jonsson i ett förhastat drag som inte diskuterats tillräckligt, anser Göran Greider, chefredaktör för dala demokraterna och opinionsbildare. lägger man till på honom. Den andra, han var då, ja, han var politisk redaktör, redaktör utan var opinionsbildare alltså. Mm. Det är ju lite märkligt det där faktiskt. Jag menar att det är den nationella självständigheten urgröps i och med det här. Eh, vi skulle behövt en mycket djupare debatt om all säkerhetspolitik de senaste åren. Det är ju sant alltså. Det är ju sant. Men har omvärlden verkligen tid att vänta på folkbildningen i Sverige? Där eh, jag inte ens har fått tillräckligt många att förstå det här med räntekomponentens betydelse för tillväxtkravet alltså. Aha. På någonting som är skapat x9 kilo ur ingenting. Det är ju kanske inte dags att sitta och vänta på att de ska förstå de komponenterna. Det har helt enkelt inte omvärlden varken tid eller råd med. Tid är ju pengar som sagt, det är ju ränta. Mm. Ja, man vet ju inte, eller så gör man ju det. Det börjar bli dags att ta tag i det här nu. Resas upp lite mer helt enkelt. Ja, eh, ja. enligt Göran Greider har Norge, som har ett liknande avtal, haft en mycket tydligare debatt om frågan eh, som han menar kan ha stora konsekvenser. Eh, ja, det vore fan om det inte fick stora konsekvenser, skulle jag säga. Om man ska ta skräckscenario, om något år så har USA en överbefälhavare, presidenten är överbefälhavare i USA, redaktionens anmärkning, ja så ni förstår, ni vet ju i alla fall sådana här saker, Och som heter Donald Trump som faktiskt har inflytande över vad som äger rum på svensk mark säger han. Och oh. det är väl lite grann det där med, med nu kan inte göra en grej, det säger att det var ett valfusk. Man får ta en sak i taget. Man får ta det här som man säger i delar, för vore det så att man redan har dokumenterat valfusket så här, då är ju Donald Trump ja, överbefälhavare också. Nu fortfarande också, även om man inte är president, fast han inte har avsagt sig ämbetet så att säga. Just det, här känns aldrig besegrad. Ja. Det är kanske det som är punkten, finessen med det där. Och att man, man liksom måste göra det. Kan det vara så? Uh. Det kan ju vara så. Man vet ju inte. Nej, det gör man ju inte. Ja. Och... Gör det här Sverige till ett säkrare land? Avtalet mellan länderna gör Sverige till ett säkrare land, tror är Kronqvist, politisk redaktör alltså. Uh, om man tror att det är avtalet är nödvändigt, det är alldeles rätt. Det är nödvändigt. Ska man komma åt det här och har man inte tid att vänta på att alla svenska eller tillräckligt många svenskar ska förstå tillräckligt mycket, ja, men då är det ju så. Naturligtvis, men det är ju med att. Eller när det blir så, då har ju liksom inte uppgiften precis minskat. Nej. Då ska vi bevisa att vi är värda vårt salt också. Ja, och hur kan vi bevisa det? Vad säger man, man måste förtjäna sin frihet. Ja, mm. ja det är ju det alltså. Ja, och då måste man nog förmodligen ha en tillräckligt medvetet medveten och upplyst befolkning. Det kan vara så. Det kan ju vara. Men sen vet man ju inte. Ja, eller när börjar man veta då egentligen? När de logiska resonemangen håller sig saklig grund, då borde man ju veta. Men ja, man kan ju i vart fall inte bättre. När mm. ja, man tror att liksom logiken är oomkullrunkelig, men då kanske det bygger mest på att man faktiskt bemöder sig att skaffa en logik värd sitt allt. Det kan ju vara så också. Ja, eh. enligt den här Patrik då. då eh. Ja, så är det så att det är en anpassning till realiteten. Sverige har aldrig kunnat försvara sig på egen hand. Vi har varit beroende av den här hjälpen. Ja, det kan man ju kanske möjligen säga. Men det har tydligen någonting ändrats här då eftersom vi har haft den här hjälpen som vi har varit beroende av. Vi har ju haft den uppenbarligen. Vi har inte... Det måste ju vara så. Ja och hur fan kan det vara så bara det att nato system är kompatibla med de svenska? Det är ju jättekonstigt. Ja, vilken konstig grej. Faktiskt. Mm. Enligt honom kan den amerika kan amerikanska soldater på plats i Sverige fungera avskräckande för att skydda Sverige och vårt no närområde. Ja, jag vet inte vad man ska kalla den. Ja, sentensen för. Mm. Verkar avskräckande för vad då? Mm. Ja, är det så att det är menar så? Jag vet inte. Eller är det någon liksom allmän subversiv verksamhet? Eller vad är det, för? det kanske är för den inhemska gängkriminaliteten förresten? Det kan ju vara den som globalisterna bedriver. För den sprider sig till alla andra. Så kan man ju säga. Så. Mm. Så, så man kan ju säga att det gör landet till ett land för det är inte lika stor chans eller möjlighet att folk blir så jävla förbannade alltså. Ja. Ah. Så man kan säga att enligt honom kan amerikanska soldater på plats i Sverige fungera avskräckande för att skydda både Sverige och vårt närområde. Ja, men då kanske de inte är så expansiva alltså, de äh, globalistiska intressena. De blir ju lite mera blyga om det finns våldskapital på platsen som, ja, så kan det ju vara. Mm. Just det, så kan det ju vara. Om man attackerar Sverige så attackerar man också USA. Och om det värsta inträffar och Sverige blir indragen i krig så kommer vi att få betydligt snabbare hjälp, säger Patrik Kronqvist och det är ju rätt det också i det här. Det är ju rätt det också. Om man försöker göra en fuling. Mm, någonstans nu för att nå en opinionsbildningsmässig effekt som riktar sig mot Sverige. Då attackerar man ju Sverige, om än lite indirekt, men det är nog med fullt uppsåt, så det är nog bra med det alltså. Ja, just det. Då attackerar man också USA ju. Ja, ja man har nog inte det där avtalet för att man ska ha en skyldighet som enligt paragraf 5. Det tror jag inte. Det ska nog kunna användas åt båda håll känns det som. Ja, konstigt alltså. Mm. Medbrottsling eller skådespelare, ja. Mm. Hur fan orkar de? Ja, det vill nog fan till att de orkar, för det duger inte som det är nu. Inte på långa vägar faktiskt. Det gör bara inte det. Alltså och Trump kommer inte vara diktator förutom dag ett. Donald Trump utsluter inte att överträda sina demokratiska befogenheter om han blir president i USA. I en intervju med Fox, Sean Hannity, innan fick han frågan om han kan lova folket att den inte kommer att missbruka sin position. Förutom första dagen svarar Trump till publikens jubel. Ja. Mm. Men det är också konstigt det där men, men den, Ja, om man, så att säga republikens konstitutionella befogenheter, är det liksom... Är de otillräckliga på något vis? Varför bryt, bryta mot demokratin? Är, är, liksom, är det lagstiftat om demokrati? Ja, då måste man kanske ha precis vad demokrati, den sträcker sig mellan och liksom. Han, den finns i ett givet intervall alltså, med gränssnitt alltså. Mm. Och det förstår han att så är det inte, så kan det inte vara. Så kanske vi ska fundera på det där med demokrati, Om det, det, själva heligheten i det så att säga. Som syfte betraktat så, så må det ju vara så, men då får man eh, faktiskt fylla på eftervägen också så innehållet blir värt sitt salt. Mm. Så där ja. ja. det där är ju konstigt alltså. Och, och att sätta diktat för att hindra handlingar som verkar mot bättre vetande. Jag vet inte. Är det dåligt det då? Ja, nej, det kanske är det. Det är svårt att säga kanske för några. Mm. Mm. Och som sagt, den djupa staten sitter där den sitter och befolkningen i USA och omvärlden får uppleva i stort sett alla dumheter som nu sker och negativa händelser och alla ser att det är den djupa statens ja, förfarande eller handlingar som ligger till grund. Alltså. Och det gör att människor vaknar och människor ser, människor förstår. Mm. Och jag får väl ta tillbaka och hävda motsatsen då när jag sa att ja, det må ju vara att monetärmekaniken är intellektuellt död för mig. Det är alltså inte detsamma som att jag kan skita i att det är det också för rätt många andra av fel anledning. Alltså. Mm. Så. Och det kan man ju tycka är lite, inte alltid någon glädjeskapande sådär ja Människan är som den är liksom. Men man får finna en glädje i det, det gör man faktiskt också med tiden, det vet jag också. så Det är bra. Och man gör nu sådana här upplägg då för att kunna matcha händelseförlopp som kommer parallellt, som skapar effekter som gör att man, ja, så att säga, har nytta. Och det verkar precis som att man är jättesmart på att tänka och, och såna här grejer, men det är alltså riggat och regisserat alltihop. Det här avtalet och Att vi inte är med och så vidare och så vidare. Mm. Och vem vet? Det går ju att dra det här längre. Jag undrar vad -arkivet in. Höll innehöll. Höll. Inte håller. Höll. Mm. Ah. Kan det vara någonting om, inte vet jag, Washingtonförhandlingar, Boschaffärer, IG Farben, amerikanska statsförvaltningar, John Foster och Allen mm. underrättelsetjänstverksamhet, hållhaksbusiness, Mm. Kan det vara sådana saker? I det? Epstein, Handelshögskolan? Nej. Maxwell? Det är det heller? Ja, det vet ju inte. Mm. Clinton Foundation. Ja, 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 ja. Man blir gråtmild alltså. Och det blir ju alltså som att lägga Ja, oh. påsar i säcken igen bara på något vis. Det är ju riggat allting. Det går att se om det ska ta vägen också till väldigt, väldigt stora delar. Det går att se en nyans hur långt vi har kommit. Man kan se hur de mäter, ungefär som det är med hon Jan Halper Hayes håller på med. Hur man mäter reaktionen på en viss given värdeladdning på en signal. Mm och, och som sagt. Att man ens behöver mäta fortfarande säger ju alla alltså, några saker. Mm. Så är det. Så är det. Ja. Och man, man får väl hoppas då att eh, den här synligheten av det här då gör att folk lugnar ner sig lite grann nu och inte vimsar både hit och dit hela tiden. Alltså. Ja. Och den här informationen som kommer nu, så här till exempel. Då, eller på flera amerikanska medier. och så, då, det, Den är ju liksom avsedd att verka lugnande, men det går ju inte att lugna dem som söker hämnd liksom, på det viset. För De förstår inte anledningen till att de ska lugna sig, så är det ju också. Så man kan ju nästan säga så att när, när då eh, den stora mängden börjar vända, då blir ju så att säga 17 gränsen blir ju förr eller senare till en broms alltså. De ska bromsa det bakomvarande för att skena åt något helt jävla annat håll liksom. På det viset där Utan det måste vara saklighet till grund i det här i verkligheten. Ja. Och eh, ju närmare vi kommer här 2024 året då, år, det går ju ganska fort nu. Vi har inte så många dagar kvar. 24 stycken eller så här, 25. Eh, och när vi går in i det här året då kommer den djupa statens eh, ja, paladiner då uppvisa ännu mer nervositet och, och desperation och panik. Alltså. Mm. Även om inte paniken ser ut på det viset att de springer runt och skriker och drägglar liksom. Är... Utan de håller väl på formerna då i alla fall. Men det måste de göra också. Då måste vi samtidigt ha tillräckligt många som håller emot och håller igång lågan. Alltså håller grytan kokande, alltså så att folk engagerar sig. Mm. För det är bara genom att individen utvecklas som samhället kan utvecklas. Tro mig när jag säger att man har förstått det här. Mm. På planeringsavdelningarna, alltså, för den strategiska planeringen. Alltså. Mm. Det är alldeles säkert alltså. Men, men det har man då bestämt också att man måste lägga brottpunkterna lite olika. Men så här passiviserad befolkning så är det ju liksom ingen stor risk för revolutioner. Det är ingen, inga, finns inga möjliga inbördeskrig på det viset, alltså det finns inga jämstarka parter på upp till ja, batal bataljon, brigadnivå motsvarande de som kan koordinera insatserna strategiskt över regional yta. Liksom. Nej, det finns inte. Så Det, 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 det är inget option. Liksom. Uh. Så det handlar om den svenska befolkningen och det handlar fram, framför allt när det här så att säga exekveras mer öppet och då, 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 ja, då gäller det att vi återigen som jag sagt en miljon gånger, inte ser det ut som ett gäng jävla ägg alltså som har stött och stått och gafflat om invandringen. Alltså. Det kommer inte att göra sig gällande, det är bara så. Sen må det låta hur det vill på olika håll i världen. Det må absolut göra det. Men det är ingen huvudsak. Det är en bieffekt eller i värsta fall en bisak. Det var det är. Och ja, som sagt, man räknar kallt med, med att eh, djupa statens drängar då kommer att göra dumma saker också då för att och, så att säga öka exponeringen och förbättra optiken i det här och göra det ännu mer tydligt. och Där, där kan man väl säga att alltså, kommer det med all säkerhet att komma ett antal. Nu, även om man inte vet det så kommer man nog att känna liksom att oavsett hur det är, det där är fan inte roligt att behöva uppleva alltså. Det är inte värt någon alltså. Eller inte någon förunnat helt enkelt. Och ända sedan 2016 har den djupa staten försökt bli av med Donald Trump. Nej, Tänk, det tror jag inte. Det tror jag inte. Det var nog bra mycket längre sen. Mm, man kunde nog inse att det skulle kunna vara illa det här alltså. Mm. Ja, jag vet inte vad egentligen då man ska säga om den här politiska adeln längre, som faktiskt har verkat som den har gjort. Det har lett oss till den plats där vi nu befinner oss som befolkning, både medvetandemässigt och så att säga, ja, materiellt då. Mm. Mm. I det utvecklingsskede vi befinner oss. Ja, vad ska man säga om det alltså? Vad ska man säga om det? Visst, absolut, det finns skådespelare. Det måste finnas det. Det här går inte. Det måste föras i en utvecklingstakt som befolkningen kan smälta intellektuellt, alltså. Annars går det inte. Då blir det bara dissonans av alltihopa. Mm. Och det är ingen som vinner något på det, alltså. Ja, och man, man kan väl säga då, amerikanska medier går ju mer och mer inåt nu i sin betraktelse. Hur ser det ut inrikes? Liksom vad är det, det är inte intressant med Ukraina, det har jag alla fattat nu. Alltså. Och, ja, Israel är inte heller så särskilt intressant så där. Alltså. Det är liksom ingen idé att skräna om antisemitism i så mått och mm. Faktiskt. Ja. Och som sagt, det här med migrationen. De flesta börjar ju förstå att det där är ju en konstruktion som har gjorts av en anledning eller flera anledningar. Det är också viktigt att tänka på nu. Och ja, vad ska man säga? Nu tycker inte jag att vi behöver höja längre i stressen på det viset. När det smäller så smäller det liksom. Vi måste se till att ha en tillräckligt balanserad spets i det här istället Det, det är bättre liksom. Det här, springa och skräna med känslorna nu. Alltså det är helt fel tid, ja. helt fel plats med fel utrustning. Mm. Det är det. Ja och ja, vad ska vi säga? Mm. Det här med genetiken alltså. Mm. Jag undrar om inte det kommer bita lite grann här nu. Mm. Det kan ha varit dumt alltså, det här. Det är ju gammalt det där som fan alltså. Mm. Konstigt alltså. Ja. Ja. Och i Bayern har man förbjudit att skolor att använda oh, neutrala ord för vilket kön man pratar om. Nu är det han och hon som gäller i femininum och maskulinum som gäller igen. Jag kan komma och visa sig där. Genusvetenskap, undrar jag verkligen alltså. Mm. Kan det verkligen gå så bra det här för alla i den, i den svängen? Mm. Ja, den butiken får nog fan slå igen snart alltså. Ja. Mm. Konstigt alltså. Mm. Ja, det är spännande att se alltså, när det här så att säga, för det kommer ju beroende av, på en massa andra händelser. så, så Inte minst då den inrikespolitiska stabiliteten i USA kommer ju att användas som hävstång, alltså momentarm, för att skapa ett momentum i en given, bestämd och avsedd rörelseriktning. Mm. Och det i sin tur ska kunna användas för reflexiv kontrollutövning. Mm. Så ingen vill ha kan som Harrison, ÖB, i händelse av ofred. Det finns liksom inte på en karta. Nej, det blir inte bra. Alltså. Och Michael där alltså. Det... Ja, och... Ja jag vet ju inte. Mm. Ja, men det har ju funnits presidenter förut som inte har blivit valda, va? Jag tror det. Mm vi får se. Och idag är det alltså dags för lite ödmjukhet i det här fallet, anser jag. Och det handlar ju om det här med de här som får en triljon på kontot. Som mm. bara dyker upp och man har ju skyllt på allt från bildskärmsflimmer till el på grafiken. Mm. Jaha. ja ja Ja, ja. En kort stund var systemutvecklaren Ola Lidmark Eriksson 43 världens rikaste person. Under natten mot måndagen hade han 999 biljoner på sitt konto. Ja, det är helt klart absurt, säger han. Fy mm. fan att de kan skapa så här mycket pengar alltså. Mm. Flera av det kunder rapporterade i helgen att de plötsligt upptäckt astronomiska belopp på sina konton. Eh, banken uppgav i ett mejl till flera medier att det rörde sig om ett visningsfel. Alltså, jaha. Ja, han har några oro direkt alltså. Jag vill inte påstå att jag var på väg att ta på mig ytterkläderna och springa till bankomaten, säger han i morgonstudion. Nej, för det verkar inte så smart att göra det. Liksom. Då framstår man väl närmast som en komplett idiot kanske. Ja, eller? I några timmar ja, så kunde han dock solcera med att i teorin att vara världens särklassrikaste. I teorin alltså. Vi antar att det är teorin bakom hur pengar skapas av så Eller vad fan menar de? Eller, eller hur, Varför formulerar de sig så för? Ja, det är ett lån som alltså någon har tagit. Ja, det är ju inget som hindrar att man tar ett st hur stort lån som helst och hur låg ränta som helst och sen ställer du ut den här pengarna. Det blir bara motkonterare där så går det bort. Mm. Men just det här med att det blir visningsfel också på saldot, det är ju en bra grej. Vilken förklaring. Men problemet är kanske det att just det här med bokföringen alltså. Hur går det här till rent bokföringstekniskt? Ja, det är ju det där alltså. Och sen är det ju det att det här skapas, det här beloppet skapas alltså, x kilo Ja. Och, och det är behäftat med en räntekostnad. Då. Alltså Ja, till den då, eh, till en räntenivå då över en löptid, alltså ett nominellt belopp då. Mm. Ja, men om det är så då? Men, men verkar inte liksom, känns det inte lite som man visar så här att, ja, men om man kan skapa de här hur som helst och så vidare. Det här medför inga konsekvenser att man helt plötsligt har en biljard på sitt sparkonto. Ja, givet då att det är löptider och sånt där då. Mm. Men vad säger det för någonting då? Säger det kanske att eh, bankvinster är i princip godtyckliga? Mm. Oh, just det, de här Men Det är ingen kartell. Nej, nej, nej. Ja, oh. det där är ju konstigt alltså. Morgonstudion, ja. Mm. Det är ju väldigt mycket pengar det där. Det där. Och så heter nationalekonomen John Hassler. Som sagt. Inte ens en bakfull nu kommer på det skämtet alltså. Nej, nej, nej. Ja, ja. Som fan alltså. Vi kommer tillbaka till den där. Alltså, så det... Och problemet är då med den här artikeln då, det är ju att nu vet ju ni, och nu ska ni jävla lärare veta att det skapas alltså ett tillväxtkrav därför att räntekostnaden på det nominella beloppet, den skapas inte. Det är bara det nominella beloppet som skapas. Räntekostnaden för det nominella beloppet, det skapas inte. Mm. Det blir liksom ett ackumulerat underskott, ett växande ackumulerat underskott alltså. Mm. Och i en viss punkt där, när tangenten till den här kurvan lutar 45 grader, då når man skuldmättnadspunkten och lika mycket finansiell kostnad till produktiv Realvärdeskapande nytta. Mm. Men sen så blir det mera finansiell belastning och mindre. Ja, oh, producerad nytta. Mm. Titt, t, gör ett klipp och så tittar ni på det här tusen gånger och tänker på det. Oh, måste tänka på det här nu. Förstår här varför Även om det kan förefalla lustigt att skämta om att ja, den räntan skulle man haft på den tiden liksom och så vidare. Och så här. Ja, men är det inte det som är problemet med hela systemet? Att någon annan kontrollerar det får man väl acceptera om man tycker man ska ha det systemet. Det är väl ingenting att över att man inte sitter på kontrollen om man tycker att det är ett bra system. Om man vill ha räntan, då tycker man ju att det är ett bra system. Eller tänker man att bara jag ska få ränta, tänker inte alla så. Det blir många så ens. När ska vem få räntan och hur många ska få räntan och varför då? Helt enkelt. Ja. Det är ju det alltså. Det är ju det. Mm. Konstigt. Och Det här är ju liksom helt otroligt avgörande att förstå vad som är det här problemet. Och amerikanerna har ju vänt på det här då, då. och det kan man ju se som ett tecken på att ja, de kommer stanna vid att inflation är prishöjning i den meningen. Så alltså. Och därför säger man ju också att i säger man så här att eftersom inflationen kommer på en, säga, ett nominellt belopp då, säger som så, så, så blir det ju det nominella beloppet plus räntan nästa år då, då som blir det tredje årets räntekostnad då. Mm. Det är ju liksom lite så man får tänka. Och Det, det, det är ju liksom lite pedagogiskt trist att konstatera att äh, nej, det finns ingen tid där att göra det här så. Men det är ju lika förbannat så att för man ska kunna ha ett system som verkar för samhällets långsiktiga hållbarhet. Då måste många fler förstå varför man måste ha det på mekaniska grunder till att börja dagen med. Det är ju så liksom. Ränta är ingen produktiv grej. Jo, det är en morot, säger en del. Men yes, liksom. Ja. ja men vad är moroten för en kanibal liksom? Hur svårt ska man behöva göra det? liksom? Fattar du eller? Så. Ja. Det är lite så där och, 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 och alltså kvaliteten på kommentarerna är, är ju liksom varierande kan vi säga. I alla fall. Ja, och, och, ja. Och, och det kommer olika långt liksom. Och, och, vad händer med pengarna efter att banken insett och, och det här då, då? Och, och rätta till sitt misstag? Ja. Eller ändrar de bara programvaran i grafikkortet och sen blev allt bra, här. men nu vet vi att de inte gör det återkommande i så fall? Då? Jag menar, du säger, när det är så här, det var fel på grafiken förra gången. När du trodde att det hade 10 000, så hade du bara 6.000. Det var grafikfel, förstår du? Ja. Men jag vet inte om det är hur mycket det ska krävas, men jag förstår att det kommer krävas mer än vad vi har lagt ner tid på det här hittills. Det är jag helt säker på i alla fall. Ja. Och Visningsfel, ja och de är för roliga. Va? Alltså hade, de, hade de kodat om det då plötsligt eller hur gick det där till? Liksom? Och ja, och varje dag är det nya visningsfels i arbetarklassen. och Ja, och, och, ja det, det är ju som sagt. Det kan ju användas på många sätt det här naturligtvis. Man, ska, med, med, man har lite fantasi på det viset. Och, mm. Men som sagt, det är lite stressande kanske, men det är i vart fall inte helt nöjaktigt det här med att man, man ser hur skämten går. Det speglar någonstans hur man ser på den här frågeställningen. Vilken utgångspunkt man har för sitt ställningstagande till den här frågeställningen i sig. Mm. Och, och där, ja, jag, jag hyser som sagt inga tvivel om att vi kommer få städa vår egen skit alltså. Och det är klart, att det här suttit där här sedan ja, 1500-talet storleksordningen och andra länder kanske har levt, kanske funnits sitt på 200 år. Då är det klart att det är en viss eh, kulturpsykologisk variation uppträder då, förmodligen. Ja, jag gissar det i alla fall. Ja. Och, men det är klart alltså, men, men ha nu lite ödmjukhet inför att det här är faktiskt en bra, så jävla mycket mer allvarlig fråga än vad folk har förstått. Sett till reaktionerna, alltså kommentarer i trådar och så på de här inläggen. Det är gravallvarligt alltså och att vi får det i vårt jävla knä med de här Ja, det är bara vad det är och, och vi har haft den första centralbanken och vi har liksom bisatt en hel del och, och så. Mm. Vi saknar inga kontakter i Det är Vi och vi och vi. Liksom. Nä. Jag vet inte. Det är många plan som svenska befolkningen måste resa på sig som individer. Mm. Och Man ska också ha klart för sig att i och med den här globalismen har lyckats breda ut sig, ut sig över världen som den har gjort. Alltså då sätter det också någon form av signum på hur befolkningen här har varit konstituerad som har tillåtit att det här har skett utan liksom... Ja, men vad trevligt! Ska ni dra en krig över oss också? Ja, men det var väl nice så. Mm. Blodiga svensken. Han är ju liksom så klippt och skuren för den här rollen nu. Ja, det måste man säga. Mm. Eh, ja. Som sagt. Eh. Det borde ju vara så att ingen vill ha. De där jävla pengarna. Allra minst i stora ansamlingar. Det borde ju vara så alltså. Det är lite som Schwab säger, även om jag inte alls tror på att det går så långt så att så många förstår så mycket att de inte äger någonting och är lyckliga. Så bra tror inte jag att det blir alltså. Det här svenska ägandet det sitter djupt alltså. Mm. Det sitter djupt. Mm. Men det är som det där med barnen. Ja. Vill man ha ett samhälle? Nej, bara jag får det. Ja, kan. Ja, liksom. Ja, ja, ja. ja. Men då ska man kanske prova det här. Men... Då, då har du den inställningen så får du visa det genom att bo några år som är remit alltså eller så där. Jag tro, vi tror inte riktigt på att du är så jävla dum liksom. Det, det verkar ju jättekonstigt. Alltså det är bara att plocka ner det här i uh, hanterbara delar. Som man då kan motivera till saklig grund. Ja. Det är liksom inte annat, inte mer komplicerat än så. Jaha, Postnords VD i Sverige avgår med omedelbar verkan. Ja, det kan man ju tänka sig. Det har ju gått fantastiskt det där. Och, ja, jag vet inte vad fan man ska säga alltså. Och så har vi den här. Äh, madamen i svenskan där. Eh, kulturmänniska och, och jag vet inte vad jag ska säga egentligen. Jag ty ty tycker hon är rätt bra ofta och här har hon faktiskt idag har fått en fråga då i det här. Och Det är hon smalar där. Ja, hon har fått en fråga varför är det är tillåtet att sälja sex men straffbart att köpa. Det måste vara en av de få tjänster där denna affärsrelation existerar. Vi ska komma tillbaka till monetärmekaniken flera gånger och till, till NATO-avtalet också, för det måste liksom gå in här nu. Eh, när jag får en fråga om jag precis och förklarar varför medierna som de, sk, uttrycker som de gör också i det här. Eh, Ja, när jag får en fråga jag har precis stängt av radion om min första, det här har inte med det att göra, eh, impuls i Europa. lyssna på Maria Svelands P1-dokumentär om porrbiografen Blue Vision så förstår du vem som är offer och vem som ska straffas. Och, och det är självklart att det är så det måste vara. Det är också utifrån det perspektivet vår lag är utformad, tänker jag, från viljan att kriminalisera allt man vill bli av med i samhället för att komma till rätta med problemen. Problemet med lagar är dock att, de att det sällan är så enkelt och den liberala ideolo ideologen i mig rasar, störs över lagens ideologiska kullerbyttor och tycker att den är ett steg tillbaka för den feministiska rörelsens kamp och det är lite grann samma tema som det här med Eh, barn. E e ja, det är konstigt nog alltså. Mm. Och den feministiska rörelsens kamp, ja. Att per automatik göra kvinnan till offer utan förmåga att göra egna val och ta ansvar. Att den skapar en bild av kvinnan som svag och mannen som stark, då kriminalitet absurt nog tenderar att betraktas som styrka. Trots att i många fall säkert är tvärtom. Tänk bara på Frödings rader. Tänk dem alltså. Jag köpte, min första, eller jag köpte min kärlek för pengar, för mig var ej annan att få. Ja, kriminalisering är dessutom ett särskilt trubbigt instrument när det gäller mänsklighetens drifter som verkar vara eviga. Tänk de här primära känslorna, var de hör hemma. Liksom. Konstigt, de här upptäckte upptäckt det på Svenska Dagbladet nu alltså. Resultatet blir ofta en större svart marknad som flyttas till mer ljusskygga platser med större risker för de mest utsatta. Många länder har också valt en annan väg och istället legaliserat, vilket faktiskt såväl Amnesty International, Human Rights Watch och WHO förespråkar. Ingen entydig forskning finns dock, men samtidigt bör man också ställa frågan vad syftet är med våra lagar. Är det genom straff, försöka förändra mänskligt beteende eller peka ut en etisk kompass för samhället? Markera vad vi finner acceptabelt och inte? Eh, ja. oavsett lagen, om lagen i praktiken kommer att förändra något, för prostitution verkar alltid ha funnits så kommer troligtvis alltid att finnas, men vi anser det därmed vara rätt. Nej, det vet jag inte. Ja, ska en man, för det är oftast en man, ha rätt att köpa en kvinnas kropp? Ja, och om kvinnan vill sälja den så verkar det inte så här. Det är tid, och, men man får överens om vad man har ändå kanske lite sådana där detaljer. i Annan affärsetisk. Ja. Sådär, ja, men det skulle väl kunna vara tillåtet. Mm. Ja, men Det går väl bra att ta och en det med biltelefonen, liksom, med, sådär... med någon digital signatur på. så. Mm. Jag styr vilka som används för utpressningar. Mm. Ja, ja. mm. Ja, man vet ju inte. Mm. Faktiskt, kanske behöver någon instans i ett samhälle vara moraliskt rättesnöre? Ja, det kanske inte behöver vara rättesnöre, men i alla fall eh, upplysande om vad som är den mer rimliga vägen sett till allas bästa. Och, och sen får naturligtvis vederbörande ta ställning till om vad den vill verka för, allas bästa eller någonting annat i den meningen. Och då till slut så upptäcks det då förmodligen då att eh, det finns individer eller ja, objekt i samhället som, som bedriver rovdrift på allt det har möjlighet att göra. på. Då får man, eller, får man väl stifta lagar mot det då. Mm. Att man inte får trampa på andra hur som helst helt enkelt. Inskränka deras fri och rättigheter. Men jag tror att man måste ha ett rättssystem i botten då, alltså, annars blir det jättesvårt. Alltså. Ja. Det kan man kanske tänka sig. Och kanske är det så att juridiken har fått ta den rollen sen kyrkan förlorat sin makt, men frågan är om det är det bästa. Ja, det beror ju på det bästa rättssystemet vi kan prestera så är det i alla fall inte det sämsta rättssystemet. Så det kan man väl om man ska tro på att landskap och lag bygga, vilket är ytterligt tveksamt. Men eftersom slutmålet är att det inte ska behövas några lagar alls eftersom alla förstår tillräckligt mycket för att kunna leva i samverkan. Men, men, men det ger det ju en bit liksom och fram till dess så måste man kanske ha lite foller alltså, så inte folk skenar i allt för jävla stor utsträckning och lyckas med konstigt att göra alla andra illa på den resan om man manövern. Mm. Ja, hur som helst när Sverige för snart 25 år sedan uh, sedan kom på att alltså för, som första land i världen alltså, införde den modell av sexköpslag så verkar det varit med ett tydligt mål att den skulle exporteras. Ja, det, det kan man tänka sig alltså. Faktiskt av någon anledning. Det Finns det fler exempel? Dro. Ett mål som gick helt i linje, helt linje med den politik, i linje ska vara. med en politik som under många år gått ut på att sprida just våra värderingar till resten av världen. Jag tänker det kunde bli så för 25 år sedan. Ja, de stod väl på topp då på något vis. Ja, det mm. ja, konstigt. Och I den grenen undrar jag om inte sexköpslagen är ett paradexempel? Ja. Eh, för det finns nog få så tydliga exempel på hur samhällsinstitutioner institutioner i krocken mellan de fina orden och den krassa verkligheten tvingas ner i spagat och skapar en helt egen genre av svart humor. Ta bara det här med skatten. En kvinna som tjänar pengar eh, på, på prostitution enligt svensk lagstiftning skyldig att betala skatt Ja, och kan, vilket enligt organisationen Talita eh, har hänt, eh, debatt, de, eller svenska debatter och 27.11.23 av Skatteverket uppmanas att starta ett eget företag. Alltså. Ja, får den heta Horfirman också, jag vet inte. Ja. Samtidigt som eh, hennes affärsmodell indirekt kräver att hennes kunder begår ett brott och får hon betalt så måste hon betala sin skatt, med andra ord ett slags sofistikerad statlig penningtvätt. Alltså pengatvätt. I samma debattartikel landar undertecknarna av omtanke om de utsatta kvinnorna i slutsatsen att prostitution borde vara skattefri naturligtvis i Sverige då, då många av kvinnorna det möter omöjligen kan betala de stora skulder de i sig. Känslomässigt eh, begripligt men i mina ögon rent eh, intellektuellt en rätt galen slutsats som snarare visar att något i grunden är helt fel. Ja men det kan man ju säga faktiskt. Det är så svenskt alltså. Mm. Skammen drabbar även kvinnor. En sak har dock denna lag lyckats med och det är skambeläggandet som visserligen funnits där åtminstone sen Moses skrev sina stentavlor. Eh, men skam behöver ju hållas vid liv och för att inte beteenden ska normaliseras och det här har nog vår lagstiftning bidragit en del till. Ja, alltså, ah, kan det vara så? Alltså? Ah. Ja, hur skulle det se ut då egentligen? Man kunde ju säga då liksom, Nej, men ja, du kan få lite ja snuskigt snack med mig på telefon, liksom. mm. Men du kan skicka över det. för det. Liksom, sådär. Ja. Jaha. Eller är det försäljning av tjänst då? När när, sluta, när, när börjar då sexdelen när slutar? När vanliga tjänster? När blir det det ena eller det andra? Det verkar, det verkar inte som systemet är särskilt fullkomligt. Eller det är särskilt, det verkar ha så fel syfte i botten, så att oavsett hur man vrider och vänder på de här frågorna så blir de motsägelsefulla till slut. Kan det vara det det här handlar om? Kan det vara så att det här handlar om folkbildning? Jag vet inte, men jag tror det i alla fall. Det gör jag absolut alltså. Ja. Ja, för nog skammas det som åker fast i någon form av polisens operationer mot torskar. Problemet är dock att skammen även drabbar kvinnan och här kommer jag själv med stort intresse, eller snarare förfäran, följa arbetet med den nyligen tillsatta utredningen som syftar till att göra det lättare att utvisa människor på grund av ett tvivelaktigt levende. Ja, då börjar det där då. Liksom. Det reser ett stort frågetecken till Inger, kring hur prostitution kommer betraktas. Kommer vår nuvarande lag fungera som skydd eller ska den prostituerades leverne anses ohedligt och utgöra grund för ett indraget uppehållstillstånd? Ja, men då lär de ju aldrig få tillbaka de här skattepengarna som de säger att de har rätt till. Ja, hur som helst sker det nog allt för ofta att de som stiftar våra lagar i första hand ser till vad de utåt vill signalera. Ja, det tror jag också. Vilken bild de vill ge av sig själva på vis. istället för att skapa bästa möjliga förutsättningar för den som är mest utsatt. Ja, ja det är märkligt det där. Det verkar sådär... Ja, ja konstigt alltså. Och ja, eh, ja, här avfyras Sveriges spjutspets i Ukraina. Det handlar om, eh, ja, korn alltså. Höll jag gör det inte. Eller jag gör det det? vet man ju inte. Men jag vet så här, jag tror så här. Fan vet det ljuset av motmedelens tid idag alltså med avseende partikelinnehållet, om det här inte är en teater-pjäs. För den har väl varit i ropet för den där. Ja. Och det är ju en gammal dumper liksom. Ja. Som de har slängt upp en 77a på. Mm. Det är inte världens mest komplicerade grej alltså. Jävligt speciellt. Ja. Det här med neutralitet på sikt. Mm. Och det är en roll som den reguljära militära verksamheten har börjat spela i förhållande till politiken inom ramen för folkbildningsprojektet gällande alltså den reguljära verksamheten i Ukraina, den ukrainska militären. Mm. Då skulle vi bli ett neutralt land med Sverige som föredöme, avmilitariserat land, neutralt land som man hade Avnazifierat. Mm. Det är lite konstigt. Det kan nog vara något speciellt med det här. Alltså. Mm. Ja, JAS kanske gör sig bättre vad det lider. Där. En sak är helt säker att det finns mer lösa legoknäktar i Ukraina än vad det finns här. Och i den mån de ens finns kvar, jag vet, det vet ju. Eller det vet vi ju inte heller, men ja, som det verkar i alla fall. Det måste ju vara mm, åtminstone ger lite sken av pågående verksamhet där. Mm. En bjässe och en maktmaskin säger den ukrainske kaptenen Fedir och väjsar ett 35 ton tungt fordon för SvDs utsända. I leran står ett exemplar av Archer. första gången provas nu den svenska kanonindustrins spjutspets i Ukraina. Och under den kalla isgrå himlen hörs salver från kriget. För snart två år sedan har krigets buller i princip aldrig tystnat i Karkivregionen. Och, ja, här har det rapporterats om hela byar som har raserats och soldaterna som stupat. Det är tusentals av barn som har kidnappats. Mm, det är ju ingen hejd på eländet i alla fall man förmedlar. Under hela tiden försökte Feders kanonbesättning slå tillbaka vågor av ryska soldater med en 40 år gammal sovjetisk haubits. Tack vare Sverige har de nu uppgraderats avsevärt enligt honom. Ja, det här är något helt annat, säger Fedir. Maktmaskinen, som den ukrainske kapten Fedir kallar det svenska artillerisystemet Archer med sina meterhöga hjul och bepansrade hytt står emot både splitter och kemiska attacker. Det är en dyrgrip värd mellan 50 och 100 miljoner kronor stycket och Sverige har skickat åtta Archer-system till Ukraina. Ja, Men ukrainarna i den 45e brigaden som vi besöker fruktar också att det är en potentiell jakttrofé för ryssarna, ungefär som de amerikanska långskjutande HIMARS-kanonerna. Alla har hört talas om det här archer och det har gjort dem politiskt värdefulla. Om ryssarna lyckas slå ut ett enda av dem så kommer nyheten bara fara runt överallt, säger han Kapte Fedir där som är opinionsbildningsstrateg också. Mm. Vägarna är svårframkomliga vid den här årstiden. Förhoppningsvis är, är då Archer någonting som ändå ska bidra till att rucka på stridslinjerna. Det system som SVD som var första medier, nu får se i krig är väl dolt under kamouflage, kvistar och grenar. Sveriges försvarsmakt bekräftar den 14 november att systemen är på plats i Ukraina. Bakom den massiva hyttdörren, som för tankarna till en flygplanscockpit, försöker första operatören Dima beskriva känslan av att avfyra kanonen. Archer hyllas för snabbheten. Han imiterar hur han kastas bakåt i sätter av varje skott och i regel 2-18 åt gången. Man, man ska väl säga så här att atler, artilleribekämpningskapaciteten nu gör väl inte riktigt gällande. Det blir några 18 där räckvidderna räcker till alltså. Jag tror det. Det verkar vara en väldigt, väldigt upptrissad teater alltså. Nu är det nästan lite det är var Eva Rydberg och Nils Poppevarning på det här faktiskt. Ja, eh, Ja, konstigt alltså. Eh, hytten som första operatör Dima sitter i ska skydda både mot splitter och kemiska stridsmedel. Så fort en order med koordinater kommer så är besättningen redo att köra till en ny utvald position. Hela idén med Archer är att artillerisystemet sen ska kunna dyka upp i nya ställen, eh, eller snarare kanske uttryckt eh, komma undan från de tidigare ställena utan att bli ja, alldeles eh, splittrade. Skulle man kunna säga då. Mm. Eh, ja. Slå ut fienden och försvinna lika snabbt som de kom, alltså innan motelden kommer. Någonstans i en ledningscentral, långt därifrån, sitter kollegor och tittar på drönarbilder för att eldleda och utvärdera attacken. Ja, det kan man ju säga. Den gamla tidens eldledare med den typen av e-skiva och sådana grejer är nog inte riktigt aktuellt längre. Nej, nej. Så det är klart, men eftersom inte den svenska befolkningen i allmänhet har ens en aning om hur det gick till när det var manuell körning på alla de här systemen så... Jag vet inte. Ja, men det är väl som med monetärmekaniken ungefär, kan man tänka sig. Ja, och, och för Svds utsända är skillnaden slående mot hur det går till i andra situationer. I de bas såg vi tunga artilleripjäser grävts ner i marken i en och avfyrar uppskattningsvis hundra granater om dagen från samma ställe och där motelden kommer efter kanske en timme och då övergår till ett duellerande så att besättningarna får kasta sig ner på marken efter skydd eller söka skydd i jordhål. Ja, oh, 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 oh. ja, oh, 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 oh. det är det där överraskningsmomentet liksom. Mm, ja, det behöver man framför allt inte i indirekt då. Alltså. Det här är lite, det är lite roligt så där. Alltså. Det är lite gulligt sagt ändå. Alltså. Och, och ja, alltså, jag vet inte. Alltså, det där är konstigt alltså. Fan alltså. Ja, samma ställe där mot Den kommer efter en timme och då övergår till så att besättningen skulle kasta sig ner på marken eller söka skydd Alltså effekten av indirekt helt på en sekunds förberedelsetid mot att den kommer då, sådär, den är blyga 97 procent. Så någon större så att säga, ekonomisk vinst med att de Inne slänga sig ner i skydd. Det finns ingen, ingen uppenbar krigsekonomisk vinst i det. Nej, mm, det gör det inte. Det är alldeles, alldeles säkert alltså. Ah. <laughs> ja, ah. men ändå alltså. Mm. Archer är snabb i ordets alla bemärkelser. Snabb på att rigga upp och, och, och att fyra och fälla ihop. Och sen är det, den är snabb på vägarna också, speciellt när den, ja, på de här vägarna. Jag säger den och pekar uppgivet på de djupa spåren i leran. Det kan åka 65 kilometer i timmen som jag Kulle skulle ha sagt. Jaha. Och om han skulle peka så där också. På landsvägarna. Beroende på vilka granater som används så kan ett artsystem skjuta på mål upp till fem mil bort. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga mer. Alltså det, det där är, det är vad det är alltså. Faktiskt. Mm. Men som sagt den amerikan, eller den ukrainska reguljära militär, hur fan är det med den egentligen? Vet man än? Mm. Mm. Ja, det är så bara. Och eh, som sagt så är det bleckat och klart då med det här avtalet och 17 stycken ställen då. Ja, konstigt faktiskt. Men eh, Ja, det finns, det finns ju många artiklar om det där, men man har ju naturligtvis då eh, skaffat sig tillgång till Bergen och, och, och eller Amfet, som det heter nu och Bodens regementsområde, övningsområde och Halmstad, Härnösand, Kiruna, Kristinehamn, Kvarn, Luleå, Ravlunda, Revingehed, Ronneby, Såtenäs, Uppsala, Vidsel, Visby, Älvdalen alltså skjutfältet. Mm. Östersund. Ja, det är ju som sagt en speciell grej nu alltså. Vad månde bliva? Ja, är det här bara liksom? Nej, det tror jag inte. Men som sagt, det här med att eh, dra så snabba slutsatser som många gör nu alltså. Jag uh, lite till. Så alltså. Mm. IF medalj, medda, med, medalj, Metall skiter i Elon Musk till exempel, som vi tog upp Elon Musk förut då, och IF Metall då. Och i en färsk intervju i New York Times utvecklar Elon Musk sitt resonemang varför han ogillar idén med fackföreningar. Uh, ja, han känner väl till Jimmy Hoffa och han känner igen Ericsson Hoffa eller Hoffa Eriksson, också garanterat. Kan det vara ett planerat sedelörande exempel det här som man gör eller håller på med nu? Jag vet ju inte. Mm. Saltsjöbadsandan, vem fan låg bakom den alltså? Ja. Eller de var tvingade att ta det på sitt hotell och... Så inte. Nej, jag vet faktiskt inte, men det kan ju vara som det är. Alltså. Jag gillar inte något som skapar något annat i stil med herrar och bönder. Jaha, jag tror att fackföreningarna naturligt försöker skapa negativitet i företag, sa Musk som hyllade arbetarna på Teslas fabriksgolv. Ja, Tesla har också skrivit i kommentaren till Svenska Dagbladet att dess anställda har likvärdiga eller bättre avtal än de som omfattas av kollektiva förhandlingar. Ja, men Veli-Pekka säckele eller Säkele. Veli-Pekka Säckele liksom. Jaha? Ja, men det var så. Ja, han tycker inte det stämmer i alla fall. Vi vet att det inte har samma pensionslösningar, arbetstidsförkortningar eller försäkringar som ingår i kollektivavtalet alltså. Ja, dessutom är det villkor som anställda på Tesla har helt ensidiga och beroende av företagets goda vilja. Ja. så de får inte ens lägga ner om de inte vill alltså? Nej. Ja. Med kollektivavtal får de garanti att villkoren gäller även imorgon. Ja. Man kan ta till fler åtgärder också tydligen då. Svenska Dagbladet har ställt frågan till representanter för TM Sweden hur de tror att det hela slutar, men bolaget har inte svarat. Velepecka är optimistisk. Och om vi inte trodde att det skulle bli ett kollektivavtal så hade vi inte satt igång det här. Så kul är det inte. Men ser se, se läget låst ut? Eh, går inte det här då får vi ta till andra åtgärder, säger veli Ja. <laughs> Men vel <velpäcka> liksom. <laughs> vi i Centerpartiet har alltid velat och kommer alltid att vela. Ja. Mm, Det är så. Ja. Och eh, ja, vad fan ska man säga egentligen? Ja. I Rostec finns med i listan över världens största vapen, till den ryska Rostec. Alltså. Sam Rostec är lite chockad inombords och, och, och säger att igenkännandet kommer därifrån de inte förväntar sig. Alltså det är det Sverige och Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI alltså. Det är ju konstigt det där med SIPRI. Jag vet inte vad han vill ha sagt riktigt. Ja... Och ja, och, och Joe Biden ställer upp i valet, för han är inte säker på om han hade gjort det utan Donald Trump. Alltså, han kan inte låta honom vinna helt enkelt. Det, ja, vi får väl se helt enkelt vad som händer där. Terrorlarm i Sverige i alla fall och Sverige, Sverige målbild då, en perfekt storm. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det, där. det. Det är liksom som det är nu. Och i Tiden förbi för mänskliga rättigheter i Svenska Dagbladet där Ja, jag vet inte vad jag ska säga faktiskt. Elgin och Roosevelt är på benen där, hörde jag på men på bilden där i alla fall. Och det kan man ju tycka är lite speciellt kanske. Mm. Mm. Sköna Dollarns kyskhetsbälte har vi fått av Roosevelt. Hon kände den Roosevelt nämligen. Rätt så bra skulle man kunna säga. Hon var gift med honom. Mm. Kan det ha någonting med någonting att göra i de här sammanhangen? Ja. Som sagt USS Iowa på bild alltså BB 61. Det var det sista slagskeppet där som var i drift. Så hon var till och med inne i Östersjön och lät sig fotograferas med patrullbåten Hugin eller om det var Munin, det kommer jag inte ihåg. Ja, den ena var till vänster i alla fall kommer jag ihåg och det var inte Iowa. Mm. Stod alltså. Mm. Ja, ja, sex skäl. Därför ser allt bättre ut för Putin nu. Det är ju konstigt också. Aha. Ja. Ja, jag vet inte jag. Vad man ska säga i det här. Det borde vara tydligare kan jag tycka. Men, men det är som det är alltså. Och när det gäller då de svenska företagens eh, görande eller låtande så är det ju liksom också som det är. De är underordnade rättssystemet och rättssystemet till för att upprätthålla den här kulissen och så vidare och så vidare. Och, så här. och, och, och sen håller det på. va. Det är väl lite av modellen alltså. Jaha och jag vill se fler företag i Ukraina. Mm, Ukraina har så mycket pengar att betala med och de går inte att betala med vetet. Så vilka pengar kan det röra sig om? Jaha, det är vi ger pengar till Ukraina som ger dem till Scania alltså. Eller kan man nästan säga så här. Ni får inga saker. Om inte ni skickar pengar så vi behöver inte skicka. Eller... Ja. Men det är klart, kickbacken måste ju gå så det är bra. Som sagt, enorm risk för terror då i EU. Och ja, och Ukraina får inget mer efter jul helt enkelt. Som det verkar nu i alla fall. Det är ju som det är och eh, ja, jag vet inte vad vi ska säga egentligen här med den amerikanska situationen. Det är klart att den är ju spets i något så ända in i helvete nu. Alltså det är tillspetsat. Och frågan är hur långt det, det får ju inte spåra ur heller. Så är det ju också. Men å andra sidan så är det ju, när man är tvungen att ha så mycket egna skådespelare på motståndarsidan, så är det i alla fall en, en faktor som man kan mäta som tryggande då. då. Mm. När inte de kommer till tal, så ska man bli mer orolig. Mm alltså. Det är där man mäter bäst alltså. alltså. Det är uppenbart att de som vinner har flest eller större infiltration hos motståndet. Liksom det. Så är det ju. Det måste man tänka på i det här också. Och eh, Thedéen säger att gängvåldet är ett hot mot Sveriges tillväxt då. Och det här oändliga tillväxtkravet på en ändlig planet Uh, det, finns det med eller utan gängvåld, undrar vi då lite försynt och vid Här Är det så att det går bort då? Uh, uh, det här, den ackumulerade räntekostnadstillväxten, sa jag sen kom amerikanerna och sa att det var ackumulerad uh, inflation. Ja Men det är nog ungefär samma sak, faktiskt, fast på, och från olika håll bara. Uh -huh. Det handlar om pengar. Vad är det för någonting egentligen? Hur skapas de? Vilka implicita konsekvenser för det här med sig? Jag tror att det är liksom lite olika versrader på samma melodi bara. Tror jag i alla fall. Men Visst, jag kan ha fel. Och Och Man får gå ner lite mer på den nivån nu. Det måste fler våga göra alltså. Folk måste ta tag i det där med räntan. Vad för den med sig egentligen? Hur ser det här och Då är det inte helt lyckat att frångå den här mekaniken, för den är i sak alltså så. Det, det, att, att göra antaganden om, så att säga, biokemins grunder. Visserligen, vi är de individer vi är med den formatering vi har, ingen däremot, tror jag. Mm. Men jag, men jag tror nog liksom att eh, den delen är inte riktigt lika, ja vad ska vi kalla det för, bärande just nu pedagogiskt. Det är trots allt att lä kunna lägga den här problemen, Man hade inte förstått, jag hade inte fattat det där. Liksom. Ja. Det blir lite svårare det här med självbilden alltså och adressera. Och, och när man inte ens kan själv, eller skilja då på självet och självbilden, vad självet är inom ramen för självbilden eller inom perimetern för självbilden. Ja. Det där är, så det är svår pedagogik på det viset eftersom alla är olika. Dessutom så blir det inte så skit skitmycket lättare. Va? Det finns liksom inga generella metoder det här är, och därför är det ju så att i vårt fall i alla fall tack och lov på det viset eller på så vis att det här är ingen jättebefolkning. Men man skulle kunna tänka sig att om man var ett antal tusen man och la hela tiden och med fulla resurser på det här så skulle man komma jävligt långt på ingen tid alls. Alltså. så är det också. Mm... Ja, det är konstigt faktiskt. Och ja, vi får väl eh, tänka oss alltså, att de här Nordeas kunder fortsätter att se miljardbelopp på kontot. Ja. Ränta på något som är skapat X9 eller så ur ingenting alltså. Ja, och det är som sagt det är det tur att sånt bondskojeri inte är tillåtet alltså. Eller hur är det med bankernas utlåning? Är det en skapad x 9 det där? Mm. Man kallar det för kreativ inlåning eller de depositionsbevis. Alltså. Mm. Och det är risken. Risken med vad? Vad är det man har lagt ut? Vad är det man förlorar? Ja, uppenbarligen ligger ju stryka stora belopp här nyss. Mm. Ja, det är det liksom. Märkligt. Ja. Och Nordea säger att problemet med att kunder som ser miljard, miljardbelopp på kontot ska vara löst. Trots det hade Ola Lindberg Eriksson 999 biljoner på sitt konto natten mot Alltså. Och, och, och få ränta för den timmen vore ju otroligt, berättar han. Ja. Det är väl det som är problemet alltså. Han vill verkligen ha en mm. ränta. Ja, då kan ju alltid han ta hand om det systemet om vi inte förändrar det. Här. Vi förstår ju uppenbarligen inte problemet till varför vi måste förändra det. Här. Det är bara så. Och det är just den förståelsen. Där sitter nog för jävla mycket alltså. Mm. Fler måste våga ta det steget i det här. Ja... Faktiskt. Och mm, ja, jag vet inte heller. Det, det är som. Eh, många saker som händer nu är ju liksom bara andra vinklar på mer eller mindre av samma sak. En annan sak som slog mig här ja, förleden. Det är det här med ljudens utveckling under de senaste tio åren. Mycket märkligt alltså. Man får nästan intrycket att det var något AI med där. Det blev liksom något helt annat bara plötsligt så hände någonting. Mm. Det är väldigt äh, mycket mer dimensionsrikt skulle man kunna säga för att vara lite snäll då. Jaha och Ingen kommer någonsin få Slovakien att hata Ryssland. Vapen från Slovakien kommer inte gå till Ukraina och Soros icke-statliga organisationer kommer inte att styra Slovakien. sa vice talmannen i det slovakiska parlamentet Lubos Blaha under sitt besök i Tjeckien. Eller vad var var någonstans? I Tjeckien var han. Ja. Mm. Och han, vad heter han? Kostas eller Kosmas? Kostas, Kostas Varofakis? Uh -huh. Jag tycker att EU är helt kört. Ledarskapet i Hawaii, det kommer inte funka. Uh -huh. Det verkar som att allting drar ihop sig. Det verkar som att allting drar ihop sig. där Det är fantastiskt alltså. Ja. Uh -huh. Det är ju konstigt. De har stormat. Det där är... Ja. Uh -huh. In i hjärtat på Japans huvudstad. Ja. Uh -huh. Ja, och sen stormar amerikanska och brittiska ambassaderna. och mm. Japan. Mm. konstigt. Eller inte. Serafimrådena. Kejsarens roll för att dra ut på andra världskriget så att man kunde iscensätta bombningarna av Hiroshima och Nagasaki. Mm. Krigsförbrytarna, krigsförbrytartribunalerna. Nettoeffekterna av dem. Mm. Oh. Rasbiologi. Genforskning. Mm. Japan. Mm. Jag säger inte Jens <laughs> Christian Haugen men det menar jag inte. Jag menade Birkeland. Mm. Atomkraft. Investor. Norsk Hydro. Mm. Ananerb-projektet. Det mm. fanns en borr, en atomdriven borr faktiskt, som en ubåt. För länge sedan. För mm. landborrningar, för att kunna borra sig in under andra länder. Förser de i laddningar, sa man då. Ja, kan man ju kanske. Men här hemma ställer Lasse Holm in vårturnén. Mm. Ja. Och jag undrar vad man förväntar sig för resultat på den. Mm. Om jag tittar på kommentarerna på en sån grej just nu i det här skedet och så. Ja. Victoria Blom, se och hör brukar du ha sådana nyheter. Det är, eller, nyheter, Precis. Det är och, och någon annan då finns inget viktigare och intressantare, mer viktigt eller intressant att skriva om. Uppenbarligen eller uppenbart. Mm. Ja. Mm. ja. Det är ju lite rakt och det är det ju. Det hade varit bättre om det hade varit ett mm, i Ukraina. De mm, kanske gläds över att svenska befolkningen håller uppmärksamheten och så vidare, riktad mot. Ja, som sagt, det är konstigt alltså. Mm-mm. Ja. Som sagt, det är svårt att vara människa. Ibland är det svårare än annars. Nu orkar vi inte prata om eh, Titanic drama eller? Nej, jag tycker att det är nog helt otroligt. Det måste jag säga faktiskt just nu. Jag kan inte säga det nog många gånger. Alltså. En del saker, väldigt, väldigt många saker är väldigt, väldigt bra, men det blir lite halvsek när, så att säga, man måste tänka på vad är det fundamentala problemet och så måste man utifrån det fundamentala problemet då så att säga adressera de här eh, bieffekterna eller ja, vad vi nu välja att kalla dem för. Och, och, och så jag gå, Man får liksom inte fastna på träden på det viset eller titta bara på ett träd, för då missar man hela skogen. Utan man får ta upp, höja blicken lite så man ser ut över vidden så man har tillräcklig omfattning på sitt betraktade perspektiv alltså. Mm. Det är så det är. Ja, kära vänner, det är piglördag. Det är varmt och skönt. Klimatuppvärmningen går på högvarv. Mm. Frågan är väl egentligen hur länge de har hållit på med sin geoengineering och hur mycket av vår milda vintertid som vi har haft. Som har varit framprovocerad så att säga. Det kan nog visa sig vara en inte liten del det är precis. Nej, det kan nog till och med vara en jävla stor del. Mm. Natur. Stor rackare. Funnits länge. Mm. Effektiv utvecklare. Mm. Ja, det är inte illa. Det är inte illa faktiskt. Det är en underbar tid att leva i nu. Det är det. Och jag kan väl säga så här att det, jag brukar bli, jag kan ju bli väldigt fort så där. Alltså, så att det, ja, när det liksom. Så, men när det går över lika fort på det viset. Så jag var, var väl lite sådär halvtvär i morse över det här med. Hur saker och ting. Förhåller sig. Hur. Mm, Men det är klart att om man ska ha man anseende om att förstå det här korrumperade systemet och dess effekter över tid och från låt säga vikingatiden till dagens läge, så bör man ju så att säga ha en historisk uppfattning om olika skeden och förlopp. Oh. Och det är aldrig det där att gå för djupt i ett segment för då tar det utrymme av andra. Mm, det är liksom kapacitetsfrågan. Ungefär som en dator, den kan lagra mycket mer information om man kan på det viset. Mm. Ja, kära vänner, ni ska ha det största av tack som vanligt för ert uppvisade tålamod med Mm och ni är fantastiskt bra alltså. Men tänk på att vila inte på lagrarna. Faktiskt. Lagerkransen möglar tämligen omgående alltså. Mm. Den måste liksom ha någon fartvind som håller den torr. Inte något sånt där kanske. Ja. Ja. Så är det nog. Ja. Den består av rörelsen. Mm. Som sagt, det största av tack för allt ni gör i det här. Och vi hörs senast på fredag alltså. Och det är ju en spännande tid. Och på fredag är det väl premiär på den här på Dramaten eller det på lördagen? Jag vet inte. Jag vet ju några som ska dit i alla fall. Mm. Spännande får vi se och eh, ja, en fantastiskt trevlig tiglördagskväll önskar jag er och sen hörs vi senast på fredag.